Hej. Ni får gärna avbryta med frågor under tiden om ni vill. Jag ska försöka förklara lite vad plast är. Som titel har jag valt att vi ska möjliga lösningar till problemet. Men för att kunna lösa problem, då måste man förstå problemet. Eller hur? Och jag har jobbat med plast nu i nästan 15 år. Och har mycket mer att lära mig. Det är ett stort komplext problem som man kanske inte riktigt inser hur komplext det är. Den här bilden tar jag med bara för att det är en god vän till mig som är konstnär och fotograf som har skapat den. Han gör mycket konst kring plast i havet och plast som problem. Och jag tycker konst kan vara ett väldigt bra sätt att överbrygga kommunikation mellan vetenskap och förståelse för de problemen som vi står inför. Och det är en vän till han som är dansare som är på bilden och hans mamma som hittar den här sjöjungfrun på en loppis som råkade hitta. Men där har vi den bilden. Det jag vill göra idag med er är att prata om den globala krisen med plast. Men vi har hört lite om plast och ni förstår att vi befinner oss i ett rum som är gjort av plast från havet. Prata om plast och människan, hur plast påverkar oss, vad vi vet om hälsoeffekter. Och sen plast och hållbar utveckling. Och då tar jag med en ganska bred förståelse av vad hållbarhet är för någonting. Där man tar hänsyn till det ekologiska, till miljön och ekosystemet, till det sociala, till människor, till våra kulturer och våra liv och till det ekonomiska. Känner ni igen den här bilden? Har ni sett den här bilden i det här formatet? Det är 17 mål som FN har satt upp, globala mål som vi ska sträva mot som ett globalt samhälle för att kunna nå ett hållbart samhälle. Och de är alla de här små fyrkanter. Men om man strukturerar om dem, så man har här nere i botten så har man det som kallas för biosfären. Det är luft och vatten och jord, det som lever. Och utan en frisk miljö, en jord att stå på, så kan vi inte bygga våra samhällen och då kan vi inte heller ha starka ekonomier. Så det här är grunden till allt som vi gör. Och innan jag drar igång allt för mycket vill jag veta hur mycket ni redan vet. Så vet ni vad plast gjorts utav? Vad har vi för råmaterial? Vet ni det? Olja. Vet ni hur mycket av plast som är gjort av olja? Ni har kanske hört talas om biobaserade plaster. Eller plaster som är gjort av socker, rör och majs. Vet ni hur mycket plast som är gjort av olja? 98-99%, nästan allt. Så det här med att bioplasten ska rädda oss, det har vi verkligen inte kommit. Vet ni var vi hittar mikroplaster? Om ni har hört talas om mikroplaster? Var hittar vi dem? Överallt. I våra kroppar, i våra hjärnor. Det finns ingenstans på planeten som inte är förorenad med mikroplaster. De allra djupaste haven, bergstopparna, sjöar som är långt, långt ifrån människor, luften och molnen ovanför oss, inuti våra kroppar, i våra nyfödda barn. De är precis överallt. Är det här ett enkelt problem att lösa eller ett komplext problem? Jag har redan svarat på den. Det här är svårt. Det här är väldigt, väldigt svårt. Och för att kunna sätta det globala i ett sammanhang så tar jag med den här bilden. Och den här är från en publikation som gjordes 2020. Så det här är lite gamla data. Men här hade de tittat på hur mycket plast har vi producerat sedan 1940-1950-talet när vi började producera plast. Och hur mycket väger alla djuren som lever på planeten. Och det är alla djur som finns i vatten, på land, i luften, alla djuren. Och då kom de fram till att vi har dubbelt så mycket plast på planeten just nu. Så 4 gigaton djur, 8 gigaton plast. Och som jag sa så är de här siffrorna lite gamla. Nu har vi 11 gigaton plast i år. Jag vet inte hur mycket djuren väger. Men det kan inte ha gått upp så mycket. Men nästan 3-dubbelt så mycket plast som djur. Så mycket finns det på planeten just nu. Det tycker jag är lite obehagligt. Sen kommer nästa fråga, om ni vet vad plast är för någonting. Vi sa ju att den är gjord av olja. Från oljan får man de här monomerer, de är våra byggstenar, de är molekylerna som används för att göra plast. Och så gör man det som kallas för polymerer, de är kedjor. Plasten är kedjor av monomerer som är polymerer och det är som grunden till plast som material. Men plast är aldrig bara polymerer. För man ska skapa de här polymererna ur olja som är en råvara i en kemisk process. Och då lägger man till olika tillsatser
för att driva den processen, och så skapas det också andra molekyler. Nedbrytningsprodukter, kontamineringar, andra biprodukter. Så du kommer att ha i din plast polymerer. Mestadels kommer bestå av polymerer. Du kommer också ha monomerer som inte reagerar. Du kommer ha korta kedjor som kallas för oligomerer. Du kommer ha en massa kemikalier som vi inte riktigt vet vad de är. Och så kommer de att ha kemiska tillsatser. De som driver den här katalyseringsprocessen, men även de som ger plasten de kvaliteter som vi vill ha. Mjukgörare, UV-stabiliserare, färgämnen, flamskyddsmedel och så vidare och så vidare. Det är ganska många. Jag kommer till det alldeles strax. Men när plasten väl hamnar i miljön så blir det ännu mer komplext. Det blir mikroplaster, vi ser sådana här saker på våra stränder. Det börjar växa saker på plasten. Det kan bli mikrober, bakterier, andra djur och organismer som kan göra att plastens beteende ändras. Kemikalier kan läcka ur och sorbas in. Så det som finns i miljön är någonting helt annat. Väldigt komplext. Det kom en rapport förra året där forskare hade sammanställt all den information vi har tillgängligt om kemikalieplaster. De hittade 16 000 olika kemikalier som kan finnas i plaster. Sen, så här i den här bilden ser ni hur mycket data vi har på dessa kemikalier. Så de jämförde tillgängliga listor med kemikalier med tillgänglig toxicitetsdata. Vad vet vi om hur giftiga dessa kemikalier är? Då hittade de mer än 4 000 kemikalier, de här röda, som har giftiga egenskaper. De hittade 1000 som är lite mindre giftiga. De hittade 161 som inte är giftiga, men de är inte helt testade. Och sen de här andra, mer än 10 000, de har vi inte data på. Vi vet inte. Vi vet inte vad de har för egenskaper. Vi vet ibland inte ens vad de är för någonting, för de kan vara hemliga. Och när vi pratar om vilken sorts toxicitet har de, så vet vi att de kan vara toxiskt i vatten för vattenlevande organismer. De kan vara toxiska mot specifika organ, lungor eller njurar och så vidare. De kan vara cancerogena, hormonstörande, persistenta, biokumulativa och så vidare. De här finns i plaster, det vet vi. Vi exponeras för dem. Men vi exponeras för dem i väldigt låga halter. Typ jättesmå mängder. Men av massvis olika kemikalier. Man har hittat minst 1000 av dessa kemikalier i våra kroppar i väldigt låga halter. Vi har lite kunskaper om vad den här blandningen gör mot oss. Vi har bättre förståelse för vad en stor exponering av ett ämne gör. Men den här blandningen med låga halter, den är svårare för oss att förstå. Vi jobbar på det. Men om vi ska prata om miljöeffekter så ska jag berätta, ni kanske har hört talas om antropocenen. Den här tidsperioden som vi lever i, där människan är den största drivande kraften på planeten. Det är vi som påverkar planeten mer än någonting annat som sker. Och vi har rört oss från en period som kallades för Holocen. Och det var en period som var ungefär 10 000 år gammal och väldigt stabil. Klimatet var stabil, biologiska mångfalden var stabil, våran arten människor trivdes då. Det var en väldigt gynnsam klimat för oss. Våra samhällen växte, vår population växte. Men vi började göra saker. Vi började förändra planeten. Och nu finner vi oss i en helt annan tidsepok som har en helt annan situation som är mycket mer instabil, mycket mindre förutsägbar. Nu får ni få se lite av min forskning. Min grupp och jag har tittat på vad vi vet i den vetenskapliga litteraturen om hur plast påverkar planeten på en storskalig, liksom planetär nivå. Så vi satte plasten i mitten och så sökte vi i den vetenskapliga litteraturen, hittade hundratals artiklar som visar hur plast är kopplad till klimatförändringar. Genom användning av olja, genom utsläpp av växthusgaser, genom utsläpp av partiklar som påverkar arktiska isar och så vidare. Vi hittade information om hur plast påverkar biologisk mångfald. I spridning av invasiva arter, i nya bakterier som växer på plasten, i en ansamling av antibiotikaresistenta gener. Så vi hittade mycket information och plast påverkar alla de funktioner på planeten som vi behöver för att kunna leva de liven som vi har levt förut. Det blir mer instabilt. Så det var miljön. Om vi pratar om hälsan nu. Hur påverkas människan av plast? Så vet vi att vi kan påverkas direkt. Vi kan exponeras direkt. Vi kan exponeras av kemikalier som vi har pratat lite om och partiklar.
När det kommer till exponering så vet vi att vi kan få in oss partiklar och kemikalier genom inandning i våra lungor. Vi kan få in dem genom mag-tarmkanalen genom att äta förorenat mat och vatten. Och vi kan ta upp vissa genom huden. Så vissa produkter som vi har, krämer och annat, kan också innehålla kemikalier och mikro- och nanoplaster. Och sen kan vi mäta det som finns i kroppen. Vi kan mäta vissa kemikalier och partiklar. Vi börjar bli bättre på det här. Vad det gäller exponering till kemikalier så har vi ganska bra data. Vi har studerat vissa av de här 16 000 kemikalier i ganska många år. Och vi vet att de kan bidra till utveckling av cancer, problem med fertiliteten, de kan störa vårt hormonsystem, de kan påverka metabolismen, obesitet, diabetes, astma, allergier och annat. Det vet vi. Vad det gäller mikroplaster är det en mycket yngre forskningsfält. Där har vi lite tecken på att de också kan ha effekter. Men forskningen där är kanske 5 år gammal. Det är en väldigt ung forskningsfält. Så vi har lite tecken på att det kan leda till inflammationer och annat. Men nypa salt där, för vi utvecklar de teknikerna nu. Men vi kan också påverkas direkt genom vår koppling till naturen. Plaster kan leda till översvämningar. Det har man sett i många delar av världen där klimat och plast spelar samman. När det kommer skyfall men plasten blockerar avrinning av vatten, det blir översvämning, så blir det en kolerautbrott för det växer bakterier i det här vattnet. Vi har sett, jag nämnde redan, påverkan på biologisk mångfald som kan också påverka oss indirekt genom att nya arter kommer in och stör stabiliteten i vårt ekosystem. Klimatförändringar har vi pratat om, men plasten står för 8% av användningen av fossila bränslen idag. Och förutspås kommer det till nästan 30% de närmaste åren. Nu när vi går ifrån fossila bränslen till grön energiomställning. Industrin tänker satsa stenhårt på plast. De ska göra mera plast och mera plast och mera plast. Och då kommer vi äta upp vår klimatbudget. Sen påverkar det också food safety, food security. Jag visste inte hur jag skulle säga det på svenska. Matsäkerhet, hur vi producerar mat. Att plasten har börjat påverka hälsan i våra jordsystem. I sediment och i åkermark. Att plasten har börjat påverka växter. Att det har börjat påverka djur, hur de växer i olika matproduktionssystem. Och så vet vi att vår mat är kontaminerad med både plastpartiklar och plastkemikalier. Så det här kan påverka vår matsäkerhet och mat safety, food security, food safety. Ni får hjälpa mig med språket. Sen om vi ska komma till vad ska vi göra? Det här är ett stort komplext problem. Vad ska vi göra? Vi måste också förstå att det här, ni får kanske höra att plasten är ju bra. Den hjälper oss så mycket. Plast hjälper oss med vissa saker. Det finns essentiella behov där vi har plast till saker som vi behöver ha den till. Men den skadar också. Och vi vet att plasten kan påverka marina ekosystemtjänster. Om ni inte vet vad det är, så är det de tjänster som ekosystemet ger oss. Och det kan vara allt ifrån matproduktion, fiske och blå musslor. Det kan vara till att havet stabiliserar klimatet genom att servera kol från luften. Det kan vara att vi har ett näringsliv som är kopplat till havet med turism eller transport. Alla de här tjänsterna som havet ger oss påverkas negativt av plast till en ganska rejäl kostnad. 2,5 biljoner. Jag fick kolla upp det ordet igår för jag visste inte ens hur man sa det på svenska. $1 trillion, biljoner dollar per år. Vi vet att det finns stora ekonomiska kostnader som kommer kopplat till hälsa. Och det är för sjukdomar, bortfall av arbete, för tidig död till en kostnad av 1,5 biljoner US-dollar, amerikanska dollar per år. De här är kostnader som är hisnande. Så det är inte bara att plasten är bra för oss. Plasten har också stora kostnader, ekonomiska kostnader som leder till stora förluster. Och nu kommer vi till var vi ska hitta lösningar. Då kan vi titta på hela plastens livscykel. Plasten börjar med resursutvinning och produktion. Så oljeutvinning för det mesta dels, till viss fall biomaterial. Produktion av själva plasten, råplasten. Sen kommer produkterna som vi alla är bekanta med. Sen kommer det transporteras hela världen över i alla stadier. Själva oljan och gas och råplasten och produkterna transporteras. Vi använder dem. Vi konsumenter ser oftast bara konsumentanvändning av plast, men de används kommersiellt och industriellt också i stora mängder som vi aldrig ser.
Sen har vi avfallshantering som också är ett väldigt internationellt flöde av material. Plastavfall fraktas, det handlas, det skeppas över hela världen, mestadels över havet. Det tippas i havet, det sprids genom havsströmmar. Så det här är ett globalt problem i alla stadier. Och sen kommer vi till det sista där vi behöver ta bort, där vi behöver städa upp, där vi behöver åtgärda de problemen som vi har skapat. Och för att kunna driva hem att det verkligen sker utsläpp av föroreningar genom hela livsstadiet så kan jag visa lite bilder. Första bilden är från USA, en tågolycka med ett tåg som fraktade vinylklorid. Som är monomererna, byggstenarna som används för att göra PVC. Det är det vi har i våra vattenrör, i våra fönsterkarmar bland annat. Och det, när det bränns, så som det brinner på den här bilden, så bildas dioxiner som är ännu mer cancerogena. Så det här kan ske innan plasten ens blir till. Nästa bild är från Sri Lanka där det skedde ett utsläpp av plast från ett haveri. Ett skepp som fraktade plastpellets. Och ni ser att människorna där på stranden går nästan knädjupt i plast. Sådana spill händer ganska ofta. Det var en i Durban i Sydafrika året därefter. Det var en i Spanien för ett år sedan. Det var en i Danmark. Det var en i Indien för några veckor sedan. Det här sker hela tiden. Och det sker utsläpp från fabrik också. Sen har vi användning. Det här tog jag i butiken hemma hos mig. Allting är inplastad. Det går knappt att handla någon mat utan plast nu för tiden. Byggmaterial ser vi nästan inte, men det är den andra största användaren av plast. Och sen färg, som vi ofta inte tänker på. Och sen avfall. Den här bilden är från Dendora, som är en av världens största soptipp i Afrika. Nu har vi kommit till det som sker idag globalt. Att världen har kommit tillsammans för att hitta ett sätt att ha ett avtal som ska reglera plast. Vi har haft 6 möten nu. Det går lite trögt. Det finns olika intressen. Det finns petrostater och plastproducenter som vill blockera. Och sen finns det de som vill gärna ha en lösning. Och vi tittar på hur vi kan hitta de där lösningarna. Vi kan titta på essentiella behov, gör plasten som vi behöver och se till att de är säkra och bra material som kan skydda alla 3 hållbarhetsmålen, ekologiskt, socialt och ekonomiskt. Vi kan sätta ner lagar som förbjuder giftiga kemikalier, som förbjuder onödiga problematiska produkter, som ökar cirkulariteten och sen förbättrar avfallshantering. Sen ska vi också i allt det här ta hänsyn till mänskliga rättigheter och jobba med utbildning och kunskaper hos allmänheten så de är beredda att ta sig an förändringarna som kommer att ske. Och med det så slutar jag.